välkomna tillbaka till mig min kanal. Idag är det måndag den 5 mars och klockan är 17.02. Jag slutade skolan vid 3. Tog lite mer än en timme att ta mig hem. Så jag var hemma strax efter 4. Och sen har jag chillat lite, ätit lite mat. Ja, rättare sagt druckit juice. Jag hade hemkunskap sista lektionen och vi bakade scones. Så jag åt där och så drack jag lite juice när jag kom hem. Men jag tänkte vlogga lite här nu på eftermiddagen. Oj, vad det där lät oplanerat. Men det är faktiskt inte oplanerat. Faktiskt inte. Jag missade ett samtal här nyss. Så jag väntar på att han ska ringa upp också. Sen så som klockan är 5 så ska jag... jag tänkte bara liksom... snacka lite här mer, för sen så måste jag ut och ta in hästarna och ge dem mellis. Det är redan mockat eftersom att vi har den här mockhjälpen. Så allt jag behöver göra är vattenhinkar, foderhinkar, höpåsar. Och sen tänkte jag mysa massor med hästarna. För planen var egentligen att jag skulle rida ut Nalle idag och morgon skulle vila. Men alltså nu är det inte så här jättekallt ute längre, så att nu får de snöstiltor. Eller morgon får inte det. För att, alltså, morgon har aldrig fått syltor under tiden jag haft henne. Det är jättesjukt. Men Nalle får alltså jätte så här, stora syltor. Så jag, alltså, vi tror inte att det går att rida ut på honom just nu. Och jag är så taggad på att rida ut. För jag tror att han var taggad på att rida ut också. Men därför tänkte jag mysa lite extra med honom idag istället. Och ja, ge honom lite extra godis kanske. Men nu så ska jag se till att jag får tag här i den här människan. Och sen, eller ja, jag får gå ut och fodra hästarna så länge, för att de vill ha mat. Klockan är 5, de är hungriga. De vill ju äta. Jag tänkte ge dem mat till hönäten också, så de får lite tidsfördriv. Oj. Och så blir det självklart podcast samtidigt. Men nu drar vi ut i stallet. Mm. Men det är väl ganska mycket va, 30%. Nu är jag inne från stallet igen och jag ska inte alls ut här, jag ska vara i mitt rum. Och jag har snackat med Stefan som han då heter. Och vi snackade en timme. Sjukt. Så att jag kunde inte plocka på grund av det. Men jag fixade stallet, ni fick se lite små klipp där. Tyvärr kunde jag då inte prata så att jag pratade med honom. Men ska vi se, jag försöker vända på stolen här. Jag tänkte sätta mig framför datorn en stund. Alltså nu kommer ni tycka jag är jättekonstig. Men kolla, alltså jag har gjort lite mellis. Vad mörkt du var här, förlåt, jag ber om ursäkt. Men jag har gjort mellis. Det här kommer att vara jättekonstigt. Yoghurt och Nutella. Alltså det är så gott, alltså jag verkligen rekommenderar att pröva det. Och då, jag rekommenderar vaniljyoghurt och Nutella. Men jag har vanlig naturell yoghurt här. Alltså det är fett gott det också. Funkar jättebra. Men nu ska jag ta och sätta igång min dator och sitta här en stund. Klockan är 6:30. Och jag har liksom lite så här ledig tid över. Jag brukar liksom inte ha det. Jag brukar alltid vara ha fullt upp. Men nu har jag inte hela eftermiddagen här ledig. För att jag ska redigera en video. Ska jag göra sen. Men det var så var bra att igår vloggade jag också. Och sen redigerade jag den direkt på kvällen. Så då behövde inte jag redigera den också idag. Så jag planerat upp min tid bra där ändå tycker jag. Godis. Men det som är, jag ska ta och ladda upp en video. Jag ska ladda upp en video, jag ska fixa thumbnail till den. Och jag ska fixa liksom allt runt omkring den. Jag ska äta upp min Nutella, sitter framför datorn en stund och så hörs vi lite senare. Hej igen, nu är det faktiskt så här att det är dag 2 på den här vloggen. Alltså det hände absolut ingenting igår, jag kände bara liksom, jag kan ju inte ens vlogga, alltså det hände ingenting. Och jag ber om ursäkt, mitt hår är ganska fettigt. Jag ska tvätta det ikväll. Jo. Men idag i alla fall nu så ska vi åka iväg till det här ridhuset med morgon.
som vi har, eller som jag har varit i de, vad blir det här, tredje vloggen nu i rad. Det är det här ridhuset. Ups. Och Nalle ska inte ridas för att han har fått ett litet sår på kotan. Så jag har lindat om det, fixat, och jag känner så här att han ska inte rida idag för att han var lite varm igår. Och därför vill jag absolut inte riskera något, utan han får vila idag. Och sen så imorgon får han gå lite lugnt. För imorgon skulle vi egentligen hoppträna med båda, men bara imorgon får träna och Nalle får liksom bara joggas runt lite. För att liksom, han verkade må bra idag. Så. Ja. Men jag har bytt om. Jag har en självlysande fleecetyp på mig. Och mina Stockholmbyxor som ni tyvärr inte kan se. För att jag står inne i badrummet. Men klockan är efter typ 5 nu. Så jag ska ta in dem. Ge dem mellis. Och sen så ska vi åka ganska direkt. Nalle kommer få stå kvar här hemma. Och morgon kör vi iväg. Men nu drar jag till stallet. Nu är jag ute i stallet och jag har gett hästarna mat. Så där nere ser vi Nalle och Lura, ni är också någonstans där. Och om ni undrar, här brukar ju lastbilen stå. Men den är inne på lite... Är den inne på service? Nej, den är inte riktigt inne på service, den ska stripas. Alltså ni vet när man så här skriver loggor på den och sånt. Det ska lastbilen få gå igenom här nu. Så den är hos Alfab. Här, och vi ska hämta ut den. Nu till helgen eller något kanske. Men nu i alla fall ska jag till Luran först. Även fast det är Nalle som står här. Morran! Morran! Kom! Han kanske inte vill komma. Vi får se, annars får vi ta Nalle då. Och där ser ni att Nalle har ett litet fint bandage också. Det är ett jättelitet sår, men det är bara jag som är lite overprotective. Där borta är Luran! Jättelitet som ni ser, nu får ni jättelångt bort. Morran, kom! Morran! Morran, kom! Kom då! Lilla odjur. En mycket, mycket spänd morran står nu i sin box. Hon var typ 4 meter hög idag när jag skulle ta in henne. Och Nalle, han var pigg och glad och skulle springa in. Så de har ju fortfarande lite energi de här, trots att de har hårtrimmats här nu. Morran är fortfarande superspänd. Och Nalle, jag har faktiskt tagit av hans lilla minibandage. Han känns jättefin och bra. Oj, oj, hej, hej. Han känns jättefin och bra där i benet. Så att det är nog ingen fara med det. Men han får ändå vila idag. Och det där odjuret ska jag ta ut på gången nu och göra i ordning. Nu har jag börjat packa lite här. Sen har vi Morrans mellis. Alla grejer som ska med förutom sadeln. För den får du ha på dig, ditt lilla odjur. Mm. Och benskyddar det på. Och nu så ska jag bara ta av täcket, slänga på en sadel. Ja, borsta kanske ska göra också. Och sen åka, lasta och åka. Hon är fortfarande jättespänd, by the way. Titta, Nalle, kom. Nalle, titta täcket. Titta, vad har hänt med täcket? Lilla stackare. Sådär, det där var bättre. Nej, men jag ska ta av mig hjälmen som jag alltid har när jag lastar Luran. För att ibland så... Ja, hon känner ju ibland för att döda mig. Och det gäller även lastning. Så att... sådär. Alltid hjälm när man lastar Luran och loggskelorna. Men idag gick hon in på första försöket. Hon bara gick rätt in. Och nu ska vi dra...
tillbaka hemma igen och jag har tagit av sadeln och täcket. Och jag tänkte faktiskt ta och ge Luran lite massage nu. Lite lyx. Luran står nu med i sin box och hon har fått massage. Det är linimentet även på halsen. För att jag märkte att hon var lite så hård, framförallt i de här musklerna här. Så här fick hon lite extra linimentet. Hon tyckte det var så skönt. Hon stod ju och sträckte på halsen och halvsov. Och hon var så nöjd. Men nu har hon stått stilla här alldeles så länge. Så nu vill hon ju ut och springa igen. Men det får du inte. Nu ska jag bara göra vatten till dem. Jag gjorde precis hinkar här. Men det enda som är kvar är faktiskt vatten. Så det ska jag ta och göra nu. Och sen, jag tycker så här, att vi ses där inne igen. För då har jag ett litet samarbete att snacka om. Nu är jag inne från stallet. Och den här delen av vloggen, oj förlåt, kanske jag inte ska sitta där. Den här delen av vloggen är i alla fall i samarbete med Chiquelle. Så alltså, jag kommer att visa upp lite sjukt snygga kläder här som jag har plockat ut. Och i samarbete med Chiquelle. Först ut har jag det här röda linnet. Det är bara så här enkelt, snyggt linne med ett typ inbyggt halsband. Man kan ta av det om man vill. Men jag tycker det är väldigt snyggt att ha kvar på. Så jag kommer definitivt ha det. Nej, men ett rött linne. Jättefint. Nu tänker jag att nu går vi direkt på min absoluta favorit. Alltså den här är så snygg verkligen. Och då är det en vit, randig topp. Vad är den? Alltså jag vet inte om det är mörkblått eller svart. Jag tror det är mörkblått. Och sen så har den såna här jättefina volanger på ärmarna. Alltså verkligen jättefint. Jag älskar den här tröjan. So pretty. Det roliga är att tre av de här klädesplaggen som jag kommer att se upp nu har jag faktiskt redan hunnit använda. Och det här är ett av dem. Så här har vi en röd, stor, kan man säga hoodie. Alltså den har ingen luva, men det är en tjocktröja. Alltså den här är verkligen jättesnygg. Den är så oversized, har en liten, vad heter det här? Turtleneck, heter det så? När det går upp så här, polo. Polokrage, där har vi det. Nej men alltså när jag redan hunnit använda den, är så mjuk, så snygg, så simpel. Och jag bara älskar den. Next up har jag en svart skjorta i så här silke material. Och det är också så här, ja men en alltså väldigt simpel skjorta. Alltså väldigt så här enkel. Det är liksom inga så speciella detaljer eller någonting, utan bara en väldigt enkel, snygg skjorta. Blus. Jag är inte så bra på det med kläder, men jag vet att den är snygg. Next up har jag en stickad tröja. Och det enda min här, alltså den sticks. Men jag hoppas att det går bort efter en tvätt. Jag har haft någon annan tröja från Chiquelle som också har varit så stickig. Och efter en, två tvättar så har det faktiskt gått bort. Och jag hoppas att det gör den här också, för den är jättefin verkligen. En rosa tröja med, alltså det är ganska mycket hål i den, så man får väl ha något linne eller någonting under om man inte vill flasha. Sen har vi alltså den här, jag tror jag har de här i tre olika färger. Vit, grå och nu blå. Ja men kolla, så det är bara så här, det är one size så den blir väldigt stor på mig. Stickad tröja, den här sticks absolut inte dock. Med en liten V-ringning så här. Jag älskar, alltså jag vet inte vad jag ska säga om den. Jag älskar den, jag har den i tre olika färger. Det förklarar väldigt mycket jag tycker om den här. Det näst sista jag tänkte visa, eller ja, det sista som jag faktiskt visar så här, är en, vad kallar man det här? Kappa, kan man säga så? En mörkblå kappa med lite så här fina knappar. Och den är ju tunn, så den kommer passa jättebra på våren och hösten. Och sen är den snygg också, alltså den kommer passa sig till allt, mörkblått liksom. Det sista som jag beställde hem från Chiquelle, det är den här tröjan. Och den har jag också hunnit använda. Och den ligger i tvätten, och jag kunde inte hitta den. Ups. Ja, men alltså den, alltså jag älskar den här tröjan så mycket. Den är jättefina så här, detaljer på armarna, den är lite så här hål. Det är bara så mjukt material, det är liksom en fin ringning. Alltså det är typ min nya favorittröja, alltså jag älskar den så mycket.
Och det var faktiskt allt för det här lilla samarbetet och även allt för den här videon. Och vänta, jag ska bara förklara det också. Jag kommer få frågor annars. Det är så internationella engelska skolan här. Jag går inte på engelska skolan, men jag har gått där. Tänk bara förtydliga det en gång, för annars kommer jag få frågor om det. Nej, men i alla fall. Tack för att ni tittade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul. Och jag hoppas även att vi ses i nästa video. Så tack för att ni tittat. Glöm inte att prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hej då! Smile.